vänder oss nu till en annan del av arbetsmarknaden kan man säga. Det vill säga den ganska privilegierade gruppen då som har ett arbete, och det är den jag fokuserar på. När vi intervjuar personer i våra olika kvalitativa studier, personer som har haft erfarenhet av psykiska problem eller har varit sjukskrivna för depression eller liknande, så får vi två bilder kan man säga. En bild är den goda chefen, arbetsgivaren eller chefen som tar ansvar, som hjälper till, som är stöttande, som man vänder sig till med förtroende. Så får vi en annan bild av chefer som inte vågar prata om psykiska problem, som kanske har fördomar, mycket negativa attityder, och den gruppen personer som jobbar på sådana arbetsplatser har svårare att rehabiliteras och de mår sämre kan man säga på olika sätt. Psykiska problem eller psykisk sjukdom, det är egentligen kan man säga olika typer av kluster av kroppsliga, kognitiva och känslomässiga symptom. Och de här symptomen klustrar sig på lite olika sätt, och hur de gör det är det som leder till att läkare förstår vad det är för typ av diagnos. Men diagnosen i sig, dels kan de här klustren, alltså symptomklustren, också variera var tonvikten ligger i olika. I samma diagnos kan tonvikten ligga lite olika. Men det är också så att diagnosen i sig, den säger inte så mycket om funktionsförmågan. Den kan variera väldigt mycket. En och samma person, eller två olika personer, kan ha väldigt olika typer av funktionsförmåga. Och det gäller förstås också arbetsförmåga. Och där blir bedömningen än mer komplex, för där måste vi också relatera symptomen, funktionsförmågan och arbetsförmågan till vad det är för typ av arbete. Så med samma diagnos, med samma funktionsförmåga, är det vissa personer som kan arbeta men andra kanske inte kan göra det. Så det här är en väldigt komplex bedömning som ska göras på ganska kort tid kan man säga inom vården. Orsakerna till psykiska problem är också multifaktoriella. Det är väldigt sällan det är en enda orsak. Det här är ett problem som ofta utvecklas över tid, och det finns olika faktorer som ligger bakom. Och vi brukar också prata om den individuella sårbarheten. Det vill säga det finns en biologisk sårbarhet, men det finns också en slags psykosocial. Alltså den sociala bakgrunden, hur vi har vuxit upp, vad vi har för resurser eller motståndskrafter att möta olika stressorer av olika slag i arbetslivet eller på annat sätt, den varierar väldigt mycket. Så det här är komplexa bedömningar som ofta ska ske på ganska kort tid inom vården i alla fall. Det har tidigare pratats om, jag vet inte om ni har sett att det var en debattartikel idag från Arbetsmiljöverket i DN där man pratar om den arbetsrelaterade, stressrelaterade ohälsan. SBU har gjort en litteraturöversikt där man har använt sig av då många olika studier och studier med bra exponerings- och utfallsmått. Och då visar den att det finns ett antal faktorer i arbetslivet som ökar risken för psykiska problem. Små möjligheter att påverka, allt för höga krav, bristande medmänskligt stöd. Vi är ju väldigt sociala varelser, vi människor, och det sociala stödet är oerhört centralt för oss. Mobbning på arbetsplatsen, konflikter, och i synnerhet konflikter som inte löses, kan vara väldigt problematiska. I synnerhet kanske om man har konflikt med sin chef. Pressande arbete med liten möjlighet till belöning och osäkra anställningsförhållanden. Alla de här faktorerna vet vi nu med många olika studier som grund ökar risken för depression och ångestproblematik. Det finns också ett antal studier som har tittat på utmattningssyndrom eller utmattningsdepression. Och en del av de här faktorerna är liknande. Så arbetslivet har betydelse för utvecklingen av den psykiska ohälsan. Men det är naturligtvis så att det inte bara är arbetet, utan här kan det finnas andra faktorer. Men det är viktigt att vi vet om att det, här, att det är så här, att arbetslivet bidrar. Men även om det inte är arbetslivet så är psykiska problem vanliga. Jag kommer strax att återkomma till detta. Men det huvudfokus för mig idag, det är att jag ska prata lite grann om den bristande kunskapen och de negativa attityder som kan finnas i arbetslivet och som då kan bidra till att personer med psykiska problem blir sjukskrivna eller får väldigt långa sjukfall. Jag ska också säga ett par korta ord om ett forskningsprogram som vi har som finansieras av Forte, och det heter New Ways, och där jobbar vi med den här typen av frågeställningar.
Som jag sa, psykiska problem är vanliga och det är vanligt i den yrkesverksamma delen av befolkningen. Att jag betonar detta, det är för att man ibland kan få intrycket av att det här är något undantagstillstånd. Det här är något som händer några få, någon gång ibland. Men nej, så är det inte. Det här är vanligt. Jag ska ge lite data och siffror på detta alldeles strax. Vi vet också att personer med psykiska problem, det är färre i den gruppen som får arbetsanpassning än andra sjukdomar. Det är också så att behandlingen som kan sättas in, till exempel läkemedelsbehandling eller kognitiv beteendeterapi eller andra typer av psykoterapi, ofta är effektiva och lindrar symptom. Men det är inte alltid så att arbetsförmågan förbättras. Så det verkar finnas parallella processer här som vi skulle behöva veta mer om. Det har redan sagts, men risken för sjukfrånvaro är högre om man har psykiska problem. Risken för en långsam återgång i arbete är högre vid psykiska problem. Risken att få nya sjukfall är högre om man har psykiska problem. Och allt det här sammantaget ökar då risken till permanent frånvaro om man har psykiska problem. Några diagram. Den här visar då ett urval ur befolkningen i Västra Götaland. Och då ser ni hur man skattar sitt psykiska välbefinnande. Det här är baserat på en symptomskala som Världshälsoorganisationen har utvecklat. Och den mäter, kan man säga, depressivitet på olika sätt. Ni ser till höger från er sida sett och de som har mycket dåligt välbefinnande. Och det är 15% av männen och det är 20% av kvinnorna. Och det är väldigt hög andel av hälsoproblem. Och här är det då symptom som är på den nivån att det kan påverka arbetsförmågan. Andra symptom som är vanliga i befolkningen är huvudvärk, nacke, skulderbesvär, sömnsvårigheter. Sömnproblem är ju en viktig riskfaktor för arbetsfrånvaro. Om ni tittar på linjerna längst ner i den här tabellen, det här är en studie från Stockholm, och då ser ni att mönstret är liknande. Det är kring 15-20% av befolkningen som rapporterar olika typer av psykiska problem. Sjukfrånvaron har nämnts. 40% av de pågående sjukfallen är relaterade till psykiska problem eller har en psykiatrisk diagnos på sjukintyget. Och det här har ökat väldigt kraftigt då från 1999 till 2014. När vi tittar på det här så försöker vi ha ett processperspektiv. För det som jag sa så är det här faktorer som hälsoproblem som ofta utvecklas över tid. Vi jobbar ju väldigt mycket i den, vad ska vi säga, den högre, alltså den röda och blå, de röda och blå kvadraterna. Det är väldigt mycket av de insatserna vi gör i samhället idag ligger på den nivån. I vårt program så tänker vi att vi ska försöka flytta det här. Det är viktigt med en väl genomförd rehabilitering, men vi bör försöka arbeta för att ligga i den gula och gröna kvadraten istället. Att jobba för väl hantering av den här typen av problem. För att förebygga så att folk inte blir sjukskrivna. Vi tycker vi ska försöka arbeta för att skapa bra, positiva cirklar. Det kan handla om en individuell copingstrategi, alltså att vi själva blir bättre på att känna igen den här typen av symptom, att tidigt agera. Och där är ju cheferna väldigt viktiga. Om man har problem på jobbet, det behöver inte vara arbetsrelaterat. Så det är viktigt att kunna prata med sin chef om att jag mår inte bra nu. Jag skulle behöva ha en viss flexibilitet i mitt arbete. Det kan handla om att man inte behöver komma precis klockan 8 eller vad det nu är för tid man brukar börja. Utan en viss flexibilitet under en period. Om man inte vågar komma till sin chef så blir detta mycket, mycket svårare att skapa den här positiva cirkeln. Du var redan tidigt, har vi hört här om diskriminering och stigmatisering i arbetslivet, och vi kan väl lugnt konstatera att detta gäller för psykiska problem och psykisk sjukdom. Det här hänger ju ihop med okunskap, alltså det finns bristande kunskap, det skapar fördomar, får negativa undrande föreställningar om personer med psykiska problem, och detta i sin tur leder då till diskriminerande behandling. Det finns också en risk till det som kallas självstigma, det vill säga att personer som har den här typen av problem, som uppfattar att det finns negativa attityder i omgivningen, också internaliserar detta och får en negativ självbild, eftersom jag är bärare av det här som vi ser så negativt på, vilket ju då ytterligare komplicerar de här processerna. Vi vet också att den här typen av attityder den ökar då i perioder av social och ekonomisk oro. Och vi kan ju förvänta oss en ökande andel av personer i arbetslivet med psykiska problem mot bakgrund av att fler och fler har traumatiserande erfarenheter med sig i bagaget. Och det vet vi är faktorer som ökar risken för psykiska problem.
I en tysk studie så var man intresserad av om attityderna till psykiska problem hade förändrats. Och då såg man att det fanns en mer positiv attityd 2010 jämfört med 1990. Alltså på 20 år hade det skett en positiv förändring. Den tyska befolkningen var mer benägen att rekommendera personer att söka vård för psykiska problem. Man var mer positiv till den psykiatriska vården. Om man då tittar på det här utifrån social distans eller social närhet, så hur benägna var man i Tyskland att ha en person med psykiska problem som granne, som arbetskamrat, presentera en sån person för en god vän, rekommendera till ett jobb, hyra ut ett rum, bli ingift i familjen eller barnvakt? Vad tror ni? Hur har den här typen av attityder förändrats? Ja, då kan man säga att det är en oförändrad attityd till personer med depression och alkoholproblem. Alltså ingen förbättring. Utan det låg på samma nivå som 1990. Och när det gäller då schizofreni, som är en mer allvarlig psykisk sjukdom, då hade det skett en försämring. Så det här, även om vi tar ett långt perspektiv, ett 50-års perspektiv, då har naturligtvis attityden till psykiska problem förändrats i en positiv riktning. Vi pratar mer öppet om detta idag. Men i det här 20-årsperspektivet så hade det faktiskt inte hänt mycket, och det som hade hänt var mer negativt, kan man säga. Vi har gjort en studie i Sverige, vi har tittat på depression. Vi var intresserade av generellt attityden till depression, och då kan man glädjande nog säga att i Sverige jämfört med andra länder som har använt samma skala som vi har använt, så har vi en mindre negativ attityd till depression i Sverige än man har till exempel i Österrike och Storbritannien där man har gjort liknande studier. Men vi var också intresserade av att jämföra befolkningen i allmänhet eller de anställda med chefer, och då såg det ut så här. Det här är tre påståenden. Då ser ni de två första. Människor med depression är svårberäkneliga. Drygt 10-12% håller med om det. Ingen skillnad mellan chefer och anställda. Samma sak är om jag hade depression skulle jag inte berätta detta för någon. 10-12%. Men när det gäller då att jag skulle inte anställa någon som jag visste varit deprimerad, så ser ni att det är en stor skillnad. Så chefer och arbetsledare har en mer negativ attityd eller är mer tveksamma till att anställa personer som har varit deprimerade. Och att haft en depression, det är ju en sak som man kan ha en gång i livet, man kan bli behandlad och den behöver aldrig komma tillbaka igen. Men den här föreställningen finns. Om man själv har erfarenhet av att ha psykiska problem eller någon i ens närhet, så har man en mindre negativ attityd som ni ser här. Det här var attityder, men vi kan också intressera oss förstås för kunskap. Vad vet chefer om psykiska problem på olika sätt? Det här är en svensk studie från Hjärnkoll. De ställde frågan till chefer i Sverige. Hur stor del av dina anställda tror du kommer att utveckla psykisk ohälsa någon gång under sitt yrkesliv? Då kan ju ni fundera på det själva, vad ni tror i de här olika procentsatserna här. Svenska chefer svarar så här. 56% tror att det är någonstans mellan 0-10%. Alltså en majoritet av svenska chefer tror att det är en ganska liten andel av befolkningen som har den här typen av problem. Och i själva verket är det ju så att man tittar på det här som vi kallar 12 månaders prevalens. Det vill säga hur stor andel av befolkningen, eller den yrkesverksamma i det här fallet, har den här typen av problem. Så är det cirka 20%. Livstid som frågan gällde här, då är det 30, kanske till och med upp till 50%. Så man kan säga att svenska chefer gravt underskattar andelen som har eller har haft eller kommer att få psykiska problem. En annan undersökning från Hjärnkoll visar då att 6 av 10 tjänstemän i Sverige säger att de har aldrig hört chefen eller någon annan prata om psykiska problem på något gruppmöte eller APT på jobbet. 4 av 10 som har psykiska problem själva har inte berättat om detta på arbetet eller till sina chefer. Av de som har berättat så är det en högre andel, 47%, som tycker att chefen har hanterat det här bra. Av de som inte har berättat så är det en lägre andel, 18%, som tycker att chefen hanterade de psykiska problemen eller den frågan man tog upp bra. Men fortfarande är det ju då 53% som inte heller hanterar det här bra. Så det finns en ganska stor grupp eller uppfattning i det svenska arbetslivet om att svenska chefer har bristande kunskap, negativa attityder och inte är så bra på att hantera de här problemen.
Det här är en europeisk studie. 5-6 olika europeiska länder är med denna. 88% av cheferna identifierade nedstämdhet som ett symptom vid depression. Och det är ju väldigt bra, för det är ju ett av kärnkriterierna vid depression. Det man var mindre bra på att identifiera, det var andra och de mer kognitiva symptomen som glömska, obeslutsamhet och koncentrationssvårigheter. Så här finns en slags kunskapsbrist, kan man säga. Här har jag sammanfattat ett antal olika studier som har just undersökt chefer på olika sätt. Och då kan man i korthet säga att det finns fördomar mot psykisk sjukdom. Många chefer är skeptiska till sanningshalten till de psykiatriska diagnoserna. Man litar inte på sanningshalten i det. Är hon verkligen sjuk? Man har bristande kunskap. Man tycker det är svårt att förstå varför arbetsförmågan är nedsatt. Det är svårt med arbetsanpassning. Det är mycket svårare vid de här sjukdomarna än andra sjukdomar. Och man säger att man saknar formellt stöd och resurser för att stötta anställda med dessa problem. Och det stod också i debattartikeln idag från Arbetsmiljöverket att i en av deras undersökningar så var det bara 23% av cheferna som tyckte att de hade bra stöd för att jobba med de här frågorna. Och 18% av de anställda ansåg att deras chefer hade bra stöd för att jobba med de här frågorna. Så sammanfattningsvis kan man då säga att här har vi någonting att jobba med. Här tror jag det finns saker vi skulle kunna förbättra. Det är ju det positiva budskapet i det här. Vi har blivit lite bättre. Det finns fortfarande attitydproblem, kunskapsproblem. Men det finns också saker vi kan göra för att förbättra detta. Och det kanske vi kan diskutera lite mer i samtalet efteråt. Väldigt kort så vill jag då nämna det här forskningsprogrammet som vi har, där vi på tre olika områden jobbar med att försöka förstå och förklara psykiatrisk sjukfrånvaro på ett bättre sätt. Vi tänker att individer, man kan säga huvudsyftet här är att jobba med tidig identifiering så att vi tidigt kan sätta in stödjande åtgärder. Och då handlar det om att individer själva ska ha en bättre hälsolitteracitet. Primärvården behöver bättre verktyg för att arbeta med de här frågorna. Och vi har en hel del att göra, tror jag, i arbetslivet när det gäller både fördomar, negativa attityder och kunskapsproblem. Så det är det som det här programmet handlar om. Så, tack så mycket för uppmärksamheten.